Jag ska nu visa hur du gör en tabellbeskrivning i uppsatsmallen. Tabellbeskrivningen brukar vara ovanför tabellen. Och för att infoga en beskrivning så markerar du tabellen. Vi går upp i Words meny under referenser. Och sedan väljer vi infoga beskrivning. Och här ser vi att vi kan skriva här under etikett. Se till att det är table under etikett. Ni ser att det finns även figur och ekvation, men se till att det är tabell eller table. Och glöm inte att sätta en punkt efter siffran. Här skriver vi vilken text vi vill ha i beskrivningen. Och sedan klickar vi på OK. Nu ser vi att där hamnar den automatiskt ovanför tabellen och den har också formatet beskrivning tabell table description som vi kan se här. Så enkelt är det att göra en tabellbeskrivning. Om du inte har gjort tabellen själv så ska tabellbeskrivningen även innehålla referensuppgifter. Nu är det din tur att göra en tabellbeskrivning. Lycka till!